Så där, jag ska beräkna det här uttryckets värde om x är minus 6 och y är minus 2. Så det jag gör här då är att jag byter ut x mot minus 6. Så jag får då minus 6 och så sen har jag adderat med y som är minus 2. Och ska dividera det med y som är minus 2. Så där. Och så sen så snyggar jag till täljaren här. Jag får minus 6 plus minus är minus. Så det blir minus 2 där. Minus 2 där. Sådär. Minus 6 minus 2, det är minus 8. Sen ska jag dividera det där med minus 2. Och ett negativt tal dividerat med ett annat negativt tal är positivt. Och 8 dividerat med 2 är 4. Så uttryckets värde är alltså 4.